video! Hej! Hej! Vad gör jag med mina armar? Focus on my face. Hej allesammans och välkomna tillbaka till en ny video. Idag är det fredag den 16 februari och klockan är 12.00. Jag ska åka till Lisa och det ska bli så himla roligt. Vi har inte träffats på alltså år. Jag tänkte bara jättesnabbt visa vad jag ska ha på mig. Byxor från H&M. Jag köpte dem i förra vloggen. Så om ni vill kolla på den så får ni göra det. Jag bytte tröja till den här från Chiquelle. Den är så himla mysig. Jag fick den i ett samarbete med dem på Instagram. Och så har jag kvar samma byxor då, för de är ju råsköna de här. Jag tänkte bara visa innan jag åker vilka fina blommor jag fick av Hans. Kolla här. Här är de i alla fall, det är röda, gula och rosa rosor fick jag. Sen fick jag också den här berlocken. Alltså jag visste inte hur jag skulle visa den, så jag visade den typ i min hand så här. Det är liksom två hjärtan. Och armbanden fick jag också av Hannes. Nu kör vi! Jag fick ju genom drive-in-en, men jag kom på sen att jag kan inte äta när jag kör. Alltså jag åt hamburgaren. Jag plockade ju ur liksom rödlöken, men sen så var det liksom rödlök kvar. Och så fick jag det i munnen. Alltså jag hatar rödlök, det är så äckligt. Så jag fick typ kvällningar och spydde nästan. Nu är jag hos Lisa. Ja, det var ganska länge sedan jag kom hit. Jag kom hit för typ 2 timmar sedan kanske. Ja. Vi har typ kollat på YouTube och snackat om vad som har hänt typ med livet sen sist. 2 år. Vi behöver gå igenom 2 år. Så... 2 år! Men vi har ändå tagit det på 2 timmar. Ja, det är 2 år. Två, det är grov. Vi ska dra till ICA och köpa snacks efter vi har ätit. Så det är det som händer just nu. Ja. Vi ska plocka lite godis. Alltså jag säger att ta i bara nu såhär. Kom igen då. Så får jag säga ifrån om jag vill ha någonting. Ja, det är bara säga såhär, bara sucka. Jag vill ha såna här. Vart är de? Klockan är 9 nu och vi har tagit fram såhär säng och allt sånt. Eller det är inte min blogg. Nej, men du kan få prata. Kuddar och såna saker. Och så har vi varit och handlat massa godis. Godis. Och så har vi tagit in sängen. Okay. That's my bed. That's your bed and this is my bed. Alltså ska vi prata om hur bra Lisa är på att måla eller? Det där är typ ett år gammalt. Ja, hon har mer. Hello darkness my old friend. Nu sitter vi här med godis. För ja. Hur mycket blir jag ens? Alltså 60 spänn. 63,34. Alltså. Och det är chips. Mm. Och så min bästa dricka. Dr. Pepper. Vi bestämmer att vi ska kolla på alla Twilight. Under helgen. Vi ska se allihopa. Hur många är det? Nej, men det är jättemånga. Nej, typ 4-5. Vi ser typ 2 idag och 2 imorgon och så en på söndag. Vi är avslutade yes. Dagen nu. Så ses vi imorgon. Hejdå. God morgon. Nu är det lördag och klockan är 12.22. Och Lisa har hämtat lite läppstift bara. Det är fint väder idag. Där bak vloggar hon. Nej men, vi ska åka till affärerna och kolla lite där. Sen ska vi käka pizza tror jag. Och sen ska vi köpa grejer till en video vi ska filma sen. Och om ni ser att det är bättre kvalitet nu så är det för att jag har Lisas kamera. Vi gick till den första pizzerian först och den var stängd så att jag har hår på min läpp. Nu är vi på en annan. Jag får en glod. Let them stare. Let them stare. Ja, men nu ska vi köta pizza. Mums. Ja, det var tryckt där. Mat. Titta vad gott. Mums. Vi är inne på H&M just nu och letar efter en tröja som Lisa vill ha. Men den typ men existerar den inte. Den är inte här. It's not here. So sad. I really wanted it.
Vi har ätit pizza nu också och får typ 3 av 5. Den var väl okej liksom, men det var inte den bästa pizzan jag har ätit. Ja, nu ska vi shoppa. Eller Lisa, jag har inga pengar. Vi var inne på hemmakväll nu och kollade glassarna för att vi skulle göra glasstest på Lisas kanal. Men hemmakväll hade inte, så nu ska vi till Willys. Och om det inte finns på Willys så finns de inte typ, antar vi. Och då åker vi väl hem eller? Ja. Synd i så fall. Yes. Nu så ska vi tillbaka till hemmakväll. Vi var här förut och kollade efter glassar, men då tar vi istället godistest. Yay! Oj, vad gör du? Det lägger sig lite finare. Det blir ju så himla puffigt när jag sover på mina lockar. Mm. Men nu så har vi liksom, eller ja, vi, Lisa har riggat upp här med kamera och lampor och ja. En snacks, alltså så himla mycket. Ja, det blev väldigt mycket. Vi trodde ju att vi inte alls köpte typ någonting. Nej, men det blev as mycket. Såhär 380 spänn. bara 380 spänn. Bara. Som på hemmakväll. Mm. Men vi ska filma nu. Så vi hörs efteråt. Aj, jag bet mig i läppen. Nu har vi filmat klart video. Typ ingenting var gott. Förutom typ 2 saker. Kolla videon. Den blir nog rolig. Jag måste kommentera på den här bilden. Så här, åh vad du ser gammal ut. Och så här, block. Till er som inte tycker om när man smaskar. Nu så har vi filmat klart videon och Lisa har startat en livestream. It's me. Hallå! Lisa håller på att redigera nu. Skitspännande. Vi har precis avslutat liven. Och nu är klockan lite över 5 på kvällen. Nu ska hon redigera. Jag tror att jag kanske ska kolla på någon YouTube-video. Vi har laddat upp med lite, eller ja, vi laddar upp med det från Lisas video. Och så godis vi köpte igår och chips. Ida, vill du springa och bara hämta en kanna vatten och glas? Jag och dricka. Nu ska vi ha Mello mys. Ska vi göra efter Mello? Ska vi se på Twilight då? Ja, nu. Då ska vi se på 2:an, antar jag. Okej. Okay. Jessica eller Kalle Marie? Aha. Jessica. Jag har inte varit helt... Melodi nummer 4! Told you so! Nu så är Mello slut. FYI. Och Lisa har släppt sin... Eller ja, videon som vi gjorde. Woo! Woo! Så om ni inte har kollat på den än, gå in och kolla på den. Så nu så ska vi se på Twilight Saga Moo Moon. För att vi såg ju 1:an igår, så... It's only natural we see the second movie today. Om lite mer än en halvtimme så ska ju Lisa iväg till den där lyktan igen som inte jag vågar gå till. Jag tror inte jag berättade om det igår, men alltså... Varför går du inte med? Men jag alltså, vågar det, inte. Det händer ingenting. Men jag vågar inte, jag är så mörkrädd. Nej, men hon var där igår. Ni som följer Lisa har väl sett hennes video när hon pratar om att det är någon sån här ritual i skogen. Och nu igår så hängde det typ en lykta där. Så då, vi var där och kollade typ. Och det var så läskigt. Och sen gick de dit vid samma tid som de var där liksom, då den här ritualen var. Och då var det typ någon ny ritual. Så nu ska de dit idag igen. Och jag tänker inte följa med och kolla på någon ritual. Nu är Lisa iväg på den här ritualgrejen, eller vad det nu är. Och jag vågar ju som sagt inte följa med, så jag sitter här och kollar Instagram och lite så. Jag la nyss ut en bild. Den här. Gå in på min Instagram för att se hur den ser ut bättre. Lämna en like. Jag ska sänka ljusstyrkan. Jag har lärt mig att det är så man ska göra för att folk ska se. Jag skickade det här inlägget till Hannes då, min kille.
Och han bara, sån ska jag sticka till dig när vi är pensionärer. Så han ska alltså sticka en sån där till mig. Det går då. Nu är filmen slut och klockan är 1:30. We gotta go up to bed and to sleep. God natt! God natt! Klockan är 11:03. Det är tidigt. Så jag var med sig. 17:10. Urma Sile. What a dog! Nu har vi sminkat oss. Look how pretty we are. Looking fly. Looking fly. Like her. Kolla vad det snöar. Alltså, ja, det kanske inte syns på kameran så bra, men det snöar alltså as mycket. Nu har vi liveat. Kolla vad fin den är. Kopar. Åh, det blir helt blött i håret. We're gonna record a mukbang. Let's go. How could I maybe Nu har jag fått min sushi och vi ska beställa Lisas mat. Väntar på att hon ska ta vår beställning. Ja, vi ska filma i bilen. Ah! Tack så mycket. Tack så mycket. Titta, mat. Fast alltså, kolla vad mycket sesam de tog på. Alltså det är täckt med sesam. Inte för att jag inte gillar sesam, men det var ju överdrivet mycket. Så jag har två sopor där. Och Lisa har sin mat. Here. Nu har vi filmat klart våran mukbang, Q&A eller vad det nu är. Så nu ska vi åka hem. I'm tired. I'm gonna miss this camera. Nu är vi hemma hos Lisa ju. Och vi ska ha en till livestream, tänkte vi. Nu är klockan 6:30 och jag ska be mig hem. Jag tänkte att jag ska avsluta här nu för att jag ska ändå bara köra och sen typ när jag kommer hem så ska jag sätta mig och redigera. Så. Vi avslutar här. Hoppas att ni tyckte det var roligt att hänga med. Ja. Hoppas att ni tyckte om den här videon. Och glöm inte att kolla på Lisas videos också. Mm-hmm. Om ni inte redan har gjort det. Så hörs vi nästa. Hejdå! So you don't know what you're doing. And the walls are closing in. Ska skrämma henne. Nu kommer det ut. Ma.